Nu ska vi ta upp några begrepp inom mängdlära. En mängd är en samling objekt. Det objekt som ingår i en mängd kallas mängdens element. Mängder brukar vanligtvis anges med versaler, medan element anges med gemener om det inte består av siffror eller ord. Låt A vara mängden av alla primtal mindre än 10. Det kan vi skriva på följande sätt. A betecknar vi som mängd lika med, och sen sätter vi mängdklamrar och sen tar vi alla element som ingår i mängden, det vill säga alla primtal som är mindre än 10. Och det är 2, 3, 5 och 7. Man behöver förstås inte ange dem i storleksordning, men det är vanligast att man gör det när man har mängder där elementen består av siffror. En mängd är ändlig eller oändlig beroende på om den innehåller ett ändligt eller oändligt antal element. Och ändliga mängder kan anges genom att man räknar upp elementen inom mängdklamrar. Exempelvis det vi har gjort här. Vi har elementen 2, 3, 5, 7 som ingår då i den här mängden. Det finns inga fler element i just den här mängden. Den är alltså ändlig. Sen har vi att mängden av alla primtal är emellertid oändlig och kan inte anges på detta sätt. Ett mer generellt sätt att ange mängder är genom att skriva på följande sätt. Man skriver in en mängdklamr med x och sen gör man en avskiljare och så f av x. Vilket betyder mängden av alla x har egenskapen f av x. Och då kan man ju skriva på det här sättet. P är lika med inom mängdklamrar x och sen avskiljer x är ett primtal. Och det kan utläsas på följande sätt. P är mängden av alla x där x är ett primtal. Och det är då exempel på en oändlig mängd. Ett alternativt skrivsätt är att vi skriver P är lika med och så mängdklamrar x, men man sätter kolon istället för en avskiljare och så x är ett primtal. Men det betyder precis samma sak, det vill säga p är mängden av alla x där x är ett primtal. Och då kan vi ha följande. A är lika med inom mängdklamrar n och så tar vi avskilja. N är ett heltal och n ska vara större lika med 2 och n ska vara mindre lika med 19. Vilket betyder att A är mängden av alla n där n är ett heltal. Från och med 2 och upp till och med 19. Och det ser att det kan bli ett mer kompakt skrivsätt att ange mängden på det här sättet än att skriva ut den i ord. Här kan vi exempelvis ta en mängd pengar. Det vi noterar då är att vi har olika valörer. Så att här har vi då flera element, men det finns bara ett antal unika element. Eftersom vi har vissa element som förekommer flera gånger. Så egentligen är det då enbart de unika elementen vi är intresserade av när vi pratar om mängder. Och två mängder är lika om de innehåller exakt samma element utan hänsyn till ordning. Vilket innebär då att om vi har följande mängd 1, 2, 3 som element. Så är det lika med den här mängden 3, 1, 2. Eftersom det är exakt samma element. Utan hänsyn till ordning. Och det spelar ingen roll om elementen räknas upp flera gånger. Exempelvis har vi den här mängden som är 1, 1, 2, 3 som element. Så är det lika med den här mängden som är 1, 2, 3, 3, 3. För de unika elementen är då 1 finns i båda. 2 finns i båda. Och 3 finns i båda. Sen det förekommer upprepningar av samma element saknar betydelse. Den mängd som inte innehåller några element kallas tomma mängden och skrivs antingen som en tom mängdklammer eller med den här symbolen. Och den mängd som innehåller alla element som är relevanta för det som studeras kallas grundmängd eller man kan även använda universum eller universalmängd. Och det betecknas antingen som G, U eller den grekiska bokstaven omega. Antal element i mängd A kallas för mängdens kardinalitet och betecknas då som
ett absolut belopp av mängden A. Att ett element A tillhör en mängd A skrivs på följande sätt. A och sen den grekiska bokstaven epsilon och så vilken mängd vi har. Elementet A tillhör mängden A. Att ett element B inte tillhör en mängd A skrivs på följande sätt. Elementet B tillhör inte mängden A. En mängd A är en delmängd av en mängd B om alla element som ingår i A även ingår i B. Och detta skrivs på följande sätt. Och varje mängd är en delmängd av sig själv. Och den tomma mängden är en delmängd av alla mängder. Vilket med A är en delmängd av A och tomma mängden är en delmängd av A. En mängd A är en äkta delmängd av en mängd B om alla element som ingår i A även ingår i B, men A är inte lika med B, vilket ger att det finns element i B som inte finns i A. Och detta skrivs då på följande sätt. Ingen mängd är en äkta delmängd av sig själv och den tomma mängden är en äkta delmängd av alla icke-tomma mängder. En mängd med en stycken element har totalt 2 upphöjt till en delmängder, vilket ges av att för varje element finns det 2 möjligheter. Det tillhör någon delmängd eller det tillhör inte någon delmängd. Och vissa talmängder som används ofta har standardbeteckningar. Och dessa är då för naturliga tal, heltal, rationella tal, reella tal, komplexa tal och sen har vi även irrationella tal som inte har en egen symbol utan då skrivs det den mängden ut på följande sätt. Vi tar ett exempel. Ange vilka element som ingår i mängden A är lika med och sen har vi då följande mängd. Och då måste vi veta vad det här betyder. Och där kan vi tolka som att A är mängden av alla n där n är ett heltal och dess absolut belopp är mindre än 3. Och då är frågan, vilka element uppfyller det här kravet? Så vi tar och bestämmer vilka element ingår i mängden. Och då vet vi att det är ett heltal och absolut beloppet är mindre än 3. Och då vet vi då att det största heltalet vi kan ha är 2. Och sen så finns ju nästa heltal i nedgående ordning är ju 1. Absolut beloppet av 1 är ju då mindre än 3. Och 1 är ett heltal och sen har vi 0. Och sen kan vi även gå in på de negativa talen. Negativt 1 är ett heltal. Absolut belopp av negativt 1 är mindre än 3. Och sen har vi då negativt 2 är ett heltal och absolut beloppet av negativt 2 är mindre än 3. Så här har vi de element som ingår i mängden. Så vi kan ange vårt svar. Och har man tal så brukar det vara vanligt att ange dem i storleksordning med det minsta först. Så vi tar negativt 2, negativt 1, 0, 1 och 2 är elementen som ingår i den här mängden. Vi tar ett till exempel. Här har vi en mängd A som är given. Och först ska vi bestämma mängdens kardinalitet, det vill säga hur många element ingår då i den här mängden. Och då kan vi ta reda på vilka element som ingår i mängden. Vad har vi då? Jo, vi har då att mängden A består av elementen X där X tillhör de naturliga talen och X ska vara större än 5 och mindre än 9. Och det innebär då att vi har att x ska vara större än 5, det innebär att talet 6 ingår, eftersom det är ett naturligt tal. Och mellan 5 och 9, talet 7 ingår också. Och talet 8 ingår också. Då, alla de här tre talen ligger då mellan 5 och 9 och är naturliga tal. Så alltså 3 stycken element. Och då svarar vi då att mängdens kardinalitet, det vill säga
Vi skriver absolutbeloppet A är lika med 3. Eftersom mängden innehåller 3 element. Nästa fråga. Bestäm antalet delmängder till mängden A. Ja, då har vi konstaterat hur många element som mängden A innehåller. Sätter n lika med 3. För då tar vi ju 2 upphöjt till n, det vill säga 2 upphöjt till 3. Och det blir då 8. Så mängden A innehåller 8 delmängder. Och det är vårt svar.